Ja, Ringsaj ska träffa en spelare som tidigare har spelat med konkurrenten Timrå, får man väl ändå säga. Välkommen hit, Emil Pettersson. Tack så mycket. Du och din kollega Ludvig, ni spelar ju som sist i Timrå som sagt. Och det verkar ju som att Timrå och Modo ändå går ihop på något sätt. Ja, det har blivit så nu när Timrå åkt ner. Rivaliteten blir inte samma sak på A-lagssidan. Juniorsidan är kanske likadant när de spelar superlite och J18 båda, men nu när det är en division som skiljer så är det väl lite... Är det bättre att lagen kan gynna varandra med utlåningar och så vidare. Mm. Och varför blev det just Modo då, för din del? De hörde oss tidigt och var intresserade. Jag och Ludde var upp här och tränade i förra julen när det var juluppehåll. Och tyckte det var jäkligt bra faciliteter här och tyckte det lät spännande lag och så där inför nästa säsong också. Så det var ganska lätt för mig. Och både du och Ludvig har ju fått bra, vad ska jag säga, kredit i media och bland andra som har tittat på. Hur tycker du själv att det har gått för er i laget? Ja, det är klart. Det har ju gått lite knackigt för laget såklart. Jag kan inte vara nöjd när man ligger näst sist efter 13 omgångar. Det är alldeles för dåligt. Men vi har varit väldigt ojämna. När vi har spelat bra så har vi spelat sjukt bra. Sen när vi har varit dåliga, då har vi varit riktigt dåliga. Och det har det varit i matchen också. Nu har vi 5 raka torsk, men många matcher har vi börjat jättedåligt. Lägga under några mål och sen när vi inte har någonting att förlora, men då går vi och släpper lös. Och så torskar vi med udda mål eller lyckas ta igen så det blir jämnt i slutet. Liksom. Du och Ludvig går ju spela ihop i de flesta matcher, eller hur? Ja. Ni känner varandra ut och innan, förstår jag. Ja, nästan så. Är det lite grann Henrik och Daniel Sjödin kanske? Nej, inte riktigt. Hockeyallsvenskan som ni spelade nu i sist, du har ju varit här i Modo ett tag. Men om du jämför tempo och annat med SHL, vad vill du säga då? Rent tempomässigt tycker jag, vet inte om det är så stor skillnad. Det är väl, skillnaden är just det individuella. Alltså, passningstempo, alltså alla passar sig bra, det går lite hårdare, det går lite snabbare från tanke till handling. Och det är väl den största omställningen tycker jag. Att du får inte lika mycket tid på det när du kan inte ta emot pucken och kolla upp och pucka på han 3 gånger innan du vet vad du ska göra. Men du måste veta vad du ska göra med pucken innan du får han. Och det är en sak som man måste jobba med om man kommer från allsvenskan och ska upp i SHL och vara en bra spelare här också. Mm. Du är ganska lång, eller hur? Ja. Är det någon fördel att vara lång som hockeyspelare? Ja, det är det säkert. Det har väl sina fördelar och nackdelar säkert. Men det, för mig är det en fördel att ha bra räckvidd på isen och brukar vara ganska bra på att utnyttja min längd med pokecheckar och så vidare med långa dragningar. Timrå-hjärtat, finns det kvar? Ja, det är klart. Jag var modigt när jag var liten. Men Timrå är ändå den klubb som har fostrat mig, ändå som har gjort det med till den spelare jag är. Liksom, jag tillbringar ändå från U6 hela vägen upp till A-lag där, så Timrå är en speciell klubb. Du, de här motgångarna som har varit, hur påverkas ni spelare? Du får ju utgå ifrån dig själv, men hur påverkas man av att det har gått så här tungt nu för er? Ja, jag har varit med i samma sits nu 2 år i allsvenskan med Timrå. Vi har sackat efter lite i början och sådär, men det... Jag bryr mig inte nämnvärt. Klart hade det varit roligt att lägga högre upp tabellen, det tycker såklart alla, men serien är lång och vi måste börja äta kapp där direkt så att man inte hamnar efter alldeles för långt så att det blir för stort klapp liksom. Men jag har erfarenhet av det här tidigare så jag vet att det krävs. Vi måste komma ihop mer som ett lag för att kunna ta sig ur det här. Då får jag tacka dig för den här intervjun och lycka till framöver. Tack så mycket.